enemies. Ah! Nej. Kakor! Vill du ha boost? Du kan ha en boost här. Ja, här, varsågod. Vart är du? Vart är du? Vad fan är du? Oj. Jag ska ninja därför här uppifrån. Ja, fick en kill. Mana. Ja, fuss, jag sköt honom genom väggen. Kan du pika så du ser ifall det kommer någon? Va? Kan du pika? Från rullarna? Nej, du, det vill jag inte. Vi ska inte ninja där, håller på nu. Jo, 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 jo. I 5 mot 4. Jo, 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 jag har den då. Vad jävla har 5 mot 4 det. Just Tompa är sämst, han pushar och dör i mitten. Rökkör! Kalla vad jag tycker! Står du bakom? Vad gör du? En kommer upp mitt. Den är träffad där på sites, skönt. Aldrig! Alla! Chilla. Han kommer ju komma hit! Hur har de inte sett dig om du sitter där? För jag satt där! Nej, gå inte hit! Sikta inte ens dit, snälla rara! Nej, ärligt! Flasha inte ens, du kommer märka att du är där då. I'm defusing the bomb. Nej! Nej! Jag är jätten gubbar! Oh my fucking god! Oh my god! Du skulle sett den där! Oh my god! Oh my god! Alltså shit, är jag kung eller? De är så jävla förnedrade, jag skriker inte. Alltså Christian, du trodde inte det skulle funka alltså! Det där, nej!